Hej allesammans, nu är vi inne här i Sharkbite och som ni ser här så är jag haj nu för, ja, jag är haj här i alla fall och vi kör ett mode där alla jag dödar blir också haj. Så det är ju riktigt bra, nu kommer jättemånga bli hajer här som ni kan se där uppe vid vart det står Sharks. Där är alla hajar nu, så vi är jättemånga hajar verkligen. Där är en haj här till exempel. Men nu ska vi döda alla personer i alla fall, så att ingen får överleva. Kom hit! Nam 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 nam. Gott med människor. Ahaha. Här är det också en. Den är där i hytten. Ah, kom igen. Fick jag dig? Nej, det gjorde jag inte. Vart är du? Där är du. Sådär. Nu är det bara en person kvar. Och man kan se att den är på kartan på vissa ställen ibland. Om den typ sitter i en båt eller liknande. Men jag tror jag vet vart den är. Jag tror att den är här faktiskt. Eller är det den? Nej, det var inte den. Men den är väl typ någonstans här. Man kan även använda en boost. Så nu åkte vi jättesnabbt där då. Ett tag. Jag tror att den kan vara här någonstans bland alla spillror. Nej, okej. Okay. Vi vann. The shark has killed everyone. Okej, okay, så nu är vi inne igen. Och som ni kan se här så har vi en ny båt än förra gången. Denna båt har vi alltså inte provat. Jag tänkte gå ner i hajburen här då. Så då väntar vi tills hajen kommer och så kan vi sen hissa ner oss. För jag vill gärna vara här nere i alla fall. Okej, det här verkar vara det mesta man kan hissa ner sig på. Men ser ni vad coolt? Nu är vi i alla fall i en hajbur här. Liksom, ja. Jag ska se vart hajen kan vara. Där är hajen va, tror jag. Ja, riktigt coolt i alla fall att vara i en hajbur här då. På vår alldeles egna båt också. Jag ska se, vi åker upp igen så kan jag visa er lite grann hur båten ser ut och grejer. Nu åker vi upp. Sådär. Jag hoppar ut. Ja, men det här är i alla fall hajburen. Sen kan en annan person stå här om man är två stycken och då hissa upp och ner den andra personen. Men här är i alla fall hytten. Där kommer det två folk, ja. Här kan man även sitta. Om jag kommer upp för stegen kanske. Så, där kan man sitta. Vill ni hoppa ner i... Åh, vad han flög bort! Okej. Vill ni hoppa in i hajburen? Vill ni hoppa in i hajburen kanske? Eller inte. Vill du hoppa in i hajburen kanske? Vart är hajen förresten? Den... Där är hajen! Åh nej, åh nej, åh nej. Åh nej. Åh. Jag var tvungen att hoppa bort från båten. Jag skjuter på hajen. Kom igen, dö. Kom igen. Kom igen. Den, yes! Jag fick den. Men såg ni, jag var tvungen att hoppa bort från båten för att kunna överleva. Okej, så här ser det alltså ut när man väljer båt. Dessa båtar är de som jag har. Som ni kan se, det är rätt så många faktiskt. Rätt så många. Men jag tycker att vi tar... Jag tycker att vi tar... det här spökskeppet. Flying Dutchman heter det. Så då tar vi det i alla fall. Okej, så nu är vi inne här igen. Och jag tänkte en sak, jag ska nog klättra upp här på masten faktiskt, för jag vill gärna klättra upp. Det, ja, det vill jag väldigt gärna. Ska se om vi, ja, vi ramlade ner nu, men vi klättrar upp igen bara. Ända upp till masten. Kom, nej! Vad hände där? Ja, det var någon som körde på mig tror jag, så att jag sen studsade av. Det var inte något bra, men nu är vi i alla fall här uppe. Och så kan vi sitta här. Ja, se. Det var de där som körde in i mig. Men vi byter plats på vapnena. Sådär.
Vi kan även slänga ut hajbet där. Det kanske inte är så smart riktigt, men det är roligt att slänga ut det. För att, ja, det är jätteroligt att vara just här uppe liksom. Och som ni kan se här borta så har hajen redan varit där. Okej, som ni kan se här så är hajen på väg nu i en ganska bra fart mot oss. Och ja, man kommer gå för vita båten först tror jag. Och nej, det är dags att skjuta. Han går för vår båt först. Han går för vår båt först. Okej, skjut, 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 skjut. Kom igen, dö. Nej, jag måste ladda om. Ah. Nej. Nej, nej, nej. Nej, ser ni? Jag når han inte. Jo, nu. Åh. Oh. Ser ni här då? Wow. Halva båten gick av typ. Det där var jättecoolt faktiskt. Okej, som ni kan se nu så hade jag så roligt med båten förra matchen så jag var tvungen att ta den igen. Så nu klättrar vi upp här snabbt innan hajen spanar så att vi inte ramlar ner. Okej, sådär. Nu väntar vi bara. Och nu sätter vi oss här uppe. Hallå, kan vi sätta oss? Nu, sådär. Bra, nice, okej. Nu, ja, där ser ni att hajen är där redan. Den verkar vara ganska långsam. Och jag tror inte jag kan skjuta härifrån heller. Nej, det kan jag inte. Men jag gör så här då. Jag stoppar ner hajbete så att hajen kanske kommer hit. För att då ser ju hajen signaler på sin skärm att det är rörelser här då. Och det kommer visas rött för hajen då. Eftersom att det är så här blod och sånt där. Så jag hoppas att hajen kommer hit i alla fall. Okej, den verkar inte göra det men vi gör så här. Vi tar och hoppar av. Och så startar vi skeppet här och åker mot hajen. Oh, det är ganska vingligt också. Som ni kan se. Ui, ja. Och seglen är också trasiga. Här är hajen. Då gör vi så här, vi hoppar av. Så här. Nu kan vi skjuta. Okej, vi gör väldigt mycket skada på hajen. Vi har nästan dödat den faktiskt. Coolt. Jag ser fortfarande hajen där lite grann. Där är den, här under. Kom igen, dö. Yes, vi vann. Nice. Men sådär allesammans, jag tänkte bara ta avsluta denna video för idag. Så om ni gillade det ni såg och vill se mer av Sharkbite till exempel så kan ni jättegärna lämna en like, kommentera, prenumerera och allt sånt. Så ses vi igen i nästa video. Så om ni får ha det så bra så länge så hörs vi. Hej då!